Ja, för Ukraina står ju återigen inför en högst osäker odlingssäsong i spåret av Rysslands invasionskrig. Det påverkar både tillgången och priset på framförallt spannmål i stora delar av världen. Prognosen för produktionen av ukrainska grödor säsongen 2022-23 uppgår till cirka 54 miljoner ton. Att jämföra med året innan då det istället handlade om 87 miljoner ton. Vilka faktorer är det då som avgör hur det kommer gå med spannmålsproduktionen? Ja, vi ska till Ukraina och landets största spannmålsföretag, Nibulan, som påverkats extremt hårt av kriget. То, що ми зараз бачимо тут, то, що ми зараз вимушені його тут утримувати, цей ФО, це ну, досить велика така біда наша, катастрофа. Богдан Музика visar oss runt längs kajen där fem enorma tomma pråmar ligger förtöjda. Före kriget var det full aktivitet här. Nibulan grundades när Ukraina blev självständigt 1991 efter Sovjets fall och ett av Ukrainas största spannmålsföretag. Från ax till limpa är deras affärsidé, bokstavligen. Nibulan odlar vete, korn och majs och exporterar sedan sina varor med en egen flotta som byggs här på plats. Вот, це в такому вигляді вона виходить із цього цеха, демо. Далі вона розкладається, ці деталі розкладаються по кресленням, які далі мають складатися. Тобто це як частина лего. Баржі ми, сам процес будівництва там займає до 8 місяців. Kriget har slagit hårt mot Nibulan. Sen Ryssland blockerat Ukrainas farleder ut i Svarta havet står verksamheten helt stilla. Över hälften av de 7000 anställda har friställts. Företagets grundare dog i en missilattack och flera anställda har dödats i tjänsten. Стріляли авіаційною ракетою по цивільному буксиру. Яка логіка? Рубка, вона була піднята вгору. І от такий рівень пошкоджень на ній, але не було пробиття, і капітан, який там знаходився, він вижив. Tidigare exporterades mellan 5 och 6 miljoner ton spannmål i månaden från Ukrainas hamnar. För Nibulan spelar avtalets längd ingen roll så länge hamnarna i Mykolaiv-regionen inte inkluderade i avtalet. Vi följer med Bogdan Muzika ut till sädesfälten som tagits över av ogräs. Så sent som i höstas pågick strider här och de ryska trupperna har lämnat fälten fulla av minor. Nibulonovska filia där вирощуємо зерно тут 5300 гектар, які обробляються. Ну, обробляли до війни. Зараз, на жаль, можливості обробляти немає жодного гектара. Överallt ser vi splitter och rostiga delar av sprängda raketer. Och i de sönderskjutna ladorna ligger skörden kvar som inte hann bärgas. А вот вона тверда, тобто вона вся впріла. Här inne låg hela skörden korn från 2020. Men allt blev förstört när de ryska trupperna kom. Och nu så äts kornet upp av skalbaggar och ligger och ruttnar här. Якби була можливість запустити зернову угоду і включити в неї миколаївські порти, але він би був в роботі, і це би також додатково давало і робочі місця, це додатково би і покращувало і економічну безпеку, це додатково там і продовольчу безпеку, в тому числі і всього світу.